I don't know. Okay, okay, okay. Let's fucking go. Wait, I love that one. The ball. See? Stefano. Jag missade. Det kommer komma till vänster. Nej, han HS'ar mig. Jag HS'ade honom också. Vad gör du? Springer du? Det gillar bakom. Över. Jag drar till ditt hus, Alko. Har ni något extra? Jag kommer. Fuck it. Vad hände? Det kommer bara. Boys. Fan. Alki dog en varg. Ja, fan, jag missade andra skottet. Fan. De var låga. Men kom hit igen, Alki skriver kvar. Ni kan dela. Ja. På det. Eller, Alki hämtar någonting som är din bas typ ett skrivet. Jag är nästan redan där. Jag med. Fan. Ja, men. Jag är på väg bort. Vart är du ungefär? Jag är typ i hammarstenen nu, Ebbe. Jag tror jag kommer döda för att vara en kille. Fortsätt springa. Åh, sant. Nice. Fan, har vi inte gick er då? Ska... Oh, jag dödade den med P2. Nej. Nice. Jävla bullshit. Men shit nu. Gå omkring. Sälj lite pil. Fan är mina grejer då? De tycker ni pilbågar så är det som asker. Vart är ni då? Jag vet inte, hoppa. Jag hoppa. Oj, jag ser dem grejer där. Jag är här buske, jag är här buske. Är du? Ja, jag är här. Vad är Alkes grejer? Ser du, vänta, ja. Alkes grejer. Bakom, bakom. Med typ 5. Vad är Alkes grejer? Abbe, sitter du i en buske grejer? Jag sitter i en buske. Locka ifrån dem, försök locka dem ifrån mig, snälla. Hallå? Hallå? Får de jaga dig, får de jaga dig. Jag är jätte... Så, där är du. Döda dem, nej.